Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Idag så kommer jag visa min sminkrutin. Det första jag kommer börja med, det är att lägga ett litet läppbalsam på läpparna. Och detta är för att läppprodukten jag ska använda sen ska kunna fungera bättre, så att mina läppar inte är jättetorra. Jag brukar alltid börja med en primer på min hud. Just nu så använder jag den här primer från Elemis. Jag tycker faktiskt att den här är jättebra. Det här är en lystergivande primer. Dock så är den här väldigt dyr. Så när den här kommer ta slut så kommer jag faktiskt inte köpa en ny. Utan jag kommer köpa något liknande från något annat märke. Just nu så har jag verkligen jätteotur med min hud. Jag har fått jättemycket finnar på sistone och det har resulterat i att jag har fått ganska mycket ärr typ överallt. Så därför tycker jag om att gå in med en concealer först. Just den här som jag har kommer från Makeup Store. Det är deras Cover All Mix. Jag gillar att ta den här som är mer åt det gula hållet. Så använder jag bara mitt finger så här. Och så lägger jag bara lite slarvigt den här concealern på ställe där jag är lite extra röd. Och jag försöker inte blanda in den här eller någonting, utan jag bara lägger dit den där jag vill ha den. Jag är ganska röd här i pannan, så här lägger jag lite också. Och lite här runt om näsan och på näsan. Så låter jag detta sitta. Och nu så kommer jag använda en CC cream för Lumina. Jag älskar den här. Den här är så himla bra. Denna är ju lite som en typ återfuktande foundation. Den täcker väldigt mycket. Men jag tycker att den känns väldigt lätt på huden. Min är nästan slut. Så det är lite svårt att få ut produkt. Men jag tar ut lite på huden så här. När jag gör min bas så försöker jag tänka på att använda så lite produkt som möjligt. För att när man använder mycket concealer, foundation, mycket puder, så blir huden väldigt kakig. Och särskilt om man har textur i huden, som jag har lite rynkor, jag har synliga porer, jag har ganska torr hud. Så om jag smäller på en massa produkter på det här, så ser man verkligen att jag har smink på mig. Så jag försöker använda så lite som möjligt, så att min hud kan se ut som riktig hud. Jag blandar ut det här med en sminkborste. Den här kommer från Real Techniques. Jag bara blandar in min CC cream då. Med såna här rörelser jag typ gör så här. Jag vet inte riktigt hur jag ska förklara det. Men jag typ drar neråt. Och jag gör liksom inte en massa såna här blandande rörelser så här. För att jag tycker att det stör typ min torra hud under till. Och det får min hud att se mer kakig ut. Så jag mer typ trycker in min CC cream. Ursäkta ljuset, men jag filmar med naturligt ljus. Och det ändrar sig hela tiden. Jag blir galen. Efter detta steget så brukar jag alltid gå in med en liten sminksvamp. Och bara gå över områdena. För att jag tycker när man använder en pensel så kan det ibland bli lite märke efter den. Men om man bara går över så här lite lätt med en sminksvamp, så brukar de försvinna. Och sen så absorberar även svampen upp lite överflödig produkt som ligger på huden. Nu så vill jag sätta allt det här så att det håller längre under dagen. Och då använder jag mig av ett transparent puder. Jag har det bara i den här Lumina förpackningen. Det är inte ett Lumina puder. Jag använder inte mycket puder. Jag brukar ta först ganska, alltså nu är det ändå ganska mycket på borsten. Och då börjar jag att sätta CC creamen som jag har tagit ner på halsen här, så att den inte ska flytta sig över på mina kläder. Sen det som är över trycker jag försiktigt över hela ansiktet. Och jag trycker istället för att dra och typ så här buffa. För då tycker jag att jag stör det som jag redan har lagt dit. Jag ska försöka här i denna videon förklara på ett bra sätt så att ni kan förstå varför jag gör vissa saker och sånt här. För det finns ju lite anledningar till varför jag gör vissa grejer. Ja.
Efter det här steget så väljer jag att lägga bronzer och jag använder en bronzer från Dior, deras Backstage Glow Face Palette. Den här bronzern är ju en väldigt, inte skimrig bronzer, men det är en bronzer som har lyster till sig, så det blir liksom inte matt på ansiktet, utan man får lite glans och lite lyster av denna. Så jag tar lite på min pensel. Och så börjar jag här vid tinningen. Lägger lite i pannan. Och sen så arbetar jag ut den så här på hela kinden. Och jag är väldigt försiktig med min bronzer, för att jag vill inte att det ska se ut som att jag har bronzer, utan jag vill att jag bara ska se lite solkysst ut, men jag vill inte ha liksom bronzerränder i ansiktet. Och den här är otroligt lätt att sudda ut när man väl har lagt dit den. Det är därför jag tycker om den här paletten så himla mycket, för att alla de här är väldigt lätta att jobba med. Och det är väldigt svårt att liksom ta för mycket. Sen så brukar jag även lägga bronzer här på näsan. Jag fokuserar mest på typ sidorna, men även på näsan. Och sen så brukar jag även lägga lite här så, typ på sidan av ansiktet, bara för att balansera ut det lite. Efter detta steget så använder jag samma palett igen, och då blandar jag de här två nyanserna och använder som highlighter. Så när jag lägger min highlighter så lägger jag det på ställen där, om jag gör så här med ansiktet, där jag redan ser att det liksom skimrar till. Jag tycker om att lägga på min näsa. Det är jättesvårt att hålla videon i bra ljushet när ljuset hela tiden håller på att ändra sig. Sen så brukar jag lägga lite här. Här glänser det ju till lite på mig. Så där brukar jag lägga lite highlighter. Även här på hakan. Och även här i pannan glänser det till lite. Det är dags för rouge. Jag älskar rouge. Dock det här rouge som jag använder är i princip omöjligt att hitta online. Det är Revolution och det är lite så här med deras produkter. Alltså de kommer ut med så himla mycket grejer och sen så bara de slutar sälja vissa saker och sen så kan man typ inte hitta det igen. Det här ska egentligen vara en highlighter med färg. Så det är en rouge som, alltså den är inte skimrig. Men om ni kan se här så har den ju lite glans till sig. Och jag tycker det är en sån himla fin färg. Och den ser så himla fin ut på huden. Så detta är min favoritrouge. Men det går typ inte att köpa den någonstans. Men det går ju säkert att hitta från något annat märke en liknande rouge. Med samma egenskaper och ungefär samma färg. Jag lägger rouge typ härifrån på kindbenet. Och sen upp på tinningen. För att jag tycker det ser snyggast ut på mig. Man kan ju lägga rouge typ lite mer under kindbenen om man vill. På kinderna bara här. Man kan göra lite som man vill. Men jag tycker detta ser bäst ut på min ansiktsform. Jag brukar ta upp det lite så här i pannan också. Så att allting blandas ihop lite. Lite på näsan också. Och även lite här på hakan. Så att det liksom inte bara är bam, gör så här, utan att det lite så här knyter an i hela ansiktet. Jag gillar att göra på det sättet. Nu är jag helt klar med min bas och jag sätter den här med setting spray, och jag använder ett setting spray från MAC. Så låter jag det här torka. När mitt setting spray har torkat, för att man får ju lite så här på ögonlocket och så, så går jag vidare till mina ögonlock. Och jag använder alltid primer. Jag har väldigt oljiga ögonlock. Så jag måste verkligen använda en primer som lägger sig som en hinna mellan mitt ögonlock och sen allting jag lägger på. För annars blir det så himla oljigt, så ögonskuggan åker av. Har jag eyeliner försvinner den, även fast det liksom är vattenfast och sånt här. Min mascara kladdrar jättemycket. Så jag måste verkligen använda en bra primer. Och min favorit, jag har testat jättemånga ögonskuggsprimers. Som andra verkar älska, men de har inte gjort någonting för mig. Men den jag har hittat som jag tycker om bäst, det är MAC Pink Pot. Och den här är i färgen Soft Ochre. Jag gillar att applicera den här med en sån här lite tjockare, större fluffig pensel.
Jag brukar ofta få frågan om var mina penslar är ifrån. Men jag har inte sett en bra koll. För att jag har under åren köpt typ så här billiga set från typ Wish och eBay. Och Shein innan det blev Shein. Så det är liksom bara såna här billiga set och typ så här fake set. Från billiga sidor. Vissa penslar har varit dåliga. Men vissa penslar har varit skitbra. Och de som har varit skitbra, de har jag behållit. Så det är svårt för mig. Jag kan inte så här ge er ett märke som de är från typ. De här är från Real Techniques. Eller de här är från Kaja eller någonting. För att jag har inga penslar med märke på typ. Men jag tar lite så här. Och så lägger jag på mitt ögonlock. Och jag lägger det liksom över hela här. Ända upp till ögonbrynen. Som ni kan se på mina ögon så har jag ju liksom ögon där. Alltså mina såna här hänger ner väldigt mycket. Och det kan göra att man ser typ ganska trött ut. Ens ögon ser ganska små ut. Och man ser ju liksom inte själva ögonlocket särskilt bra. Så när jag lägger min skugga, så ögonskugga, så fokuserar jag mycket på att försöka öppna upp ögat mer och ta bort lite av den här typ hängande effekten. Och det kan vara ganska svårt innan man liksom har lärt sig tekniken på hur man ska göra. Men jag tänkte att jag skulle visa er hur sminkpenslarna ser ut som jag använder. Formen på dem och sånt här, så kan det vara lite lättare att försöka hitta något liknande. Det är de här fyra jag brukar använda. Den här är ju lite så här stor och fluffig. Så det tycker jag absolut att man behöver en sån här. Sen den här är ju lite mindre, fortfarande fluffig. Men mer typ, alltså den har mer av en topp. Om ni ser de två bredvid varandra så. Sen är det inte den här jag använder, det här var någon annan. Sen så har jag en lite större pensel som är helt platt typ. Men ändå lite fluffig. Och sen så har jag den här lilla, ganska platta, ganska kompakta penslen. Och just nu med själva ögonskuggan som jag har gjort på senaste tiden, så är det de här jag använder för att få det resultatet jag vill ha. Ögonskuggan som jag använder, det är lite så här fram och tillbaka vad jag väljer att använda för ögonskugga. Jag har inte hittat alltså ögonskuggor som jag så här älskar. Jag skulle vilja köpa singelögonskuggor, typ tre olika eller fyra olika nyanser. Som är nyanser som jag tycker om, som jag vet att jag alltid kommer att använda. Och sen bara liksom ha dem. Istället för massa olika paletter som jag har. Där jag typ så här halv gillar färgerna. Men en palett som jag verkligen tycker om mycket, det är den här från Wet n Wild. Man får några matta färger och sen några skimriga. Det enda jag inte gillar med de här färgerna så mycket är att de är lite kalla. Jag skulle föredra lite varmare skuggor. Men då tar jag den här jättefluffiga penseln och den här färgen. Och jag slår alltid av, för att det här vill man liksom inte ha i ansiktet. Så. Och sen tanken då med den här första skuggan som jag lägger, det är att jag ska lägga den typ här i yttre delen. Så jag vill lägga den i ögongloben här. Och sen så vill jag även lägga den ner under ögat så här. Jag hoppas jag förklarar på ett bra sätt. Och jag försöker alltid typ sudda skuggan uppåt. För att det är här vi vill att det ska bli mörkt. För att försöka få bort den här hängande effekten. Och sen vill vi ha det lite ljusare här på ögonlocket. För att öppna upp ögat. Och jag börjar med att trycka dit skuggan. För om man inte vill att skuggan ska falla ner i ansiktet. Så kan man inte bara börja med att bara gå in så här. För att det är lösa pigment på penseln just nu. Så om man trycker fast det först, så sätter det sig där. Och det här behöver liksom inte se så himla snyggt ut. Utan vi bara trycker fast det. Nu sitter pigmentet där, så nu kan jag gå in och sudda. Utan att det faller ner massa under ögat. Och så går jag in så här under ögat. Jag tycker om när det är väldigt sotigt under ögat. Så jag går långt ner. Det är ju inte någonting som kanske alla tycker om. Men jag tycker om att göra så. Det viktigaste med ögonskugga tycker jag är att man
suddar ut den ordentligt. För att jag tycker i alla fall att det ser fult ut när det är en massa hårda kanter. Jag vill liksom att det ska gå, det ska ha en mjuk övergång. Så jag suddar. Jag tycker det är det viktigaste. Nu kommer jag ta den här lite mindre penseln som jag visade innan. Och så kommer jag ta den här mörkare färgen. Jag kommer lägga den här färgen på ungefär samma ställe som jag la den förra. Bara att jag fokuserar det mer här i yttre delen. Och försöker hålla det på mindre yta här. Och även på mindre yta under ögat. Men jag gör samma teknik. Att jag trycker fast. Så att det inte åker överallt. Det här kan vara lite svårt. Och sen så försöker jag tänka typ att det ska vara en triangel här lite. Typ en tänk en genomskinlig triangel här. Att det hela tiden ska gå uppåt och typ, oj nej fuck. Hela tiden ska gå uppåt och tillbaks så här. För då om man tänker det i huvudet, i bakhuvudet. Så försöker man liksom sudda uppåt istället för att sudda neråt här. Så att, för om man suddar neråt så börjar ögat hänga lite mer. Och då får man bort allt det man har jobbat för. Så tar jag ner den här lite under ögat. Jag tycker ju om att ha ganska mycket ögonskugga. Jag tycker om att ha lite mörkare ögonsminkningar. Man kan ju göra det här med lite ljusare nyanser. Så ser det mer naturligt ut och man ser inte så mycket att man har ögonskugga. Om det är vad man föredrar. Så, då har jag ungefär formen. Och sen så går jag in med den fluffiga penseln igen som jag hade från början. Och suddar ut kanterna. Nu tycker jag om att gå in med den här ljusa färgen. Den är inte helt matt utan den är lite så här typ satin. Och så den här platta, lite fluffiga penseln. Och så lägger jag den här nyansen här på det som liksom är över. Och även i inre delen av ögat. Och detta gör ju lite att det öppnas upp här och typ, det ser ut som att ögongloben sitter lite högre upp än vad den gör. Och det här kan man göra med en skimrig skugga också. Om man tycker om att ha lite skimmer. Och som ni kan se så är det så här lite konstig övergång här. Så jag brukar göra så att jag typ väljer någon skimrig nyans här som jag tycker är fin. Typ den här rosa. Så bara jag tar med fingret. Och så lägger jag den typ här i övergången. Det är mycket enklare att blanda ihop skimriga färger än att blanda ihop matta färger. Så den här bara hjälper till att få en liten övergång där. Och sen så får jag även lite typ, ja men lite rosa färg. Jag tycker det är ganska fint. Jag tycker om att göra så här bara för att snabbt göra en lite finare övergång. Istället för att behöva sitta och sudda i 1000 år. Den här sminkningen som jag visar nu. Det här gör jag på kanske 15 minuter i vanliga fall. När jag bara liksom sitter och sminkar mig och inte pratar massa och sånt. Så tar det väl här ungefär en kvart för mig att göra. Jag tycker om att markera min fransrad lite. Det är då jag använder den här penseln. Alternativt en sån här mer snedskuren typ eyeliner slash ögonbrynspensel. Jag tror jag kommer använda den här idag. Jag skiftar lite mellan dessa. Och då tar jag den svarta färgen. Slår av denna ordentligt. Så lägger jag denna som eyeliner. För jag tycker om att bara ha någonting mörkt. Som bara definierar franslinjen lite. Men som ändå är liksom ganska så här soft. Och när jag gör detta så trycker jag dit färgen. Jag drar liksom inte utan jag jobbar i små sektioner. Och trycker fast skuggan. Dags för mascara.
Jag har två mascara tips. Den ena är Sensai's 38 graders mascara. Det här är den enda mascaran som liksom håller en hel dag på mig utan att kladda. Jag har testat så många mascaror, men det här är faktiskt den enda. Dock tycker jag inte den är så bra på att få mina fransar att se fina ut. Men det är väl lite så här smällen man får ta för att jag slipper bli svart över hela ögonlocket här. En annan mascara som funkar väldigt bra, alltså den funkar nästan lika bra som den här från Sensai. Men ibland kan den kan det bli lite svart här på mig med denna. Men det är om jag typ har typ svettats mycket och sånt här. Så den är nästan lika bra som den från Sensai. Men inte riktigt, riktigt lika bra. Men det är den här från Essence. Essence Bye Bye Panda Eyes. Så idag kommer jag använda den här från Essence. Den här från Sensai, alltså den är så torr. Den är så torr så den går knappt att använda längre, så jag borde ju egentligen slänga den. Jag börjar alltid med de nedre fransarna först. Och jag har väl inte direkt, alltså så här, något knep som jag gör när jag lägger på mascaran. Och så låter jag detta torka innan jag fortsätter med de övre fransarna. Och under tiden som de här torkar så ska jag bara springa och hämta mina lösögonfransar. Här har vi lösögonfransarna. Det här är bara såna här billiga lösögonfransar från typ eBay. Som jag har klippt till såna här små fransar. Som jag sen sätter här längst ut. Till lösögonfransarna så använder jag ett lim från Ardell Lash Grip. Och jag tycker om att ta ut lite. Alltså den här är ganska gammal. För jag har inte använt lösögonfransar på typ några år. Men jag har börjat nu igen för att jag tycker det är fint. Men jag tycker om att ta ut så här på en yta just nu använder jag min hand. Och så får det sitta här lite och torka, för det går inte att sätta fast lösögonfransar om limmet liksom inte är typ nästan torrt, för då fastnar de inte. Så man behöver absolut inte ha brådska med det här, för det här tar jättelång tid innan det torkar. Jag ska böja mina fransar. Det här är en fransböja från Shiseido, kanske nerifrån, jag tror det är. Dyr, men så värt det. Jag har haft andra fransböjare som är billigare och alltså det är skillnad. Den här böjer fransarna på ett helt annat sätt än vad andra fransböjare gör. Så jag tar ett öga i taget. Böjer fransarna först nere vid ropen. Flyttar upp den lite. Böjer en gång till. Flyttar upp den lite till. Böjer en gång till. Tar mascaran. Alltså jag tycker det är så jobbigt med mascara för att det ska alltid kladda så jävla mycket så jag får mascara på överallt. Jag försöker att inte kladda för mycket. Sen så går jag över på nästa öga. Och gör samma sak. Jag är sån här som alltid kladdar jättemycket med mascara. Men det man ska göra det är att man ska låta det torka helt. Så jag kommer låta det vara nu här. Så får det se lite konstigt ut. Jag tycker det är lättast att applicera lösögonfransar med en pincett. Jag doppar fransen här i det här limmet som jag hade på handen. Och hemligheten med att kunna applicera lösögonfransar, det är ju att limmet ska vara nästan helt torrt. Annars är det jättesvårt att få fast dem. Och så sätter jag fast fransen. Så får man ju så här trixa lite med den så att den sätter sig där man vill ha den. Om man inte är van vid lösögonfransar och tycker det är svårt att sätta på dem. Det enda tipset jag har det är att öva, öva, öva. Det är jättesvårt tycker jag i alla fall att lära sig att sätta på lösögonfransar. Särskilt en hel frans liksom. Under typ hela min gymnasietid så hade jag lösögonfransar varenda dag, så jag har ju verkligen lärt mig hur man sätter på lösögonfransar. Men det är svårt om man inte är van vid det. Och nu så kan man ju se limmet lite och sånt här. Bara skit i det just nu.
Jag vill att limmet bara ska torka riktigt ordentligt innan vi fixar det. Så under tiden så ska vi göra ögonbrynen. Jag hatar mina ögonbryn. Alltså, ni som vet, ni vet. Jag har ju gjort en ögonbrynstatuering som jag blev väldigt missnöjd med. Och ja, alltså mina ögonbryn är bara jättefula. Jag önskar att jag aldrig hade gjort den tatueringen. För nu kan jag liksom inte göra någon fin form på mina ögonbryn för att tatueringen liksom bara förstör allting. Och mina hår växer inte där tatueringen är typ. Och det är jättesvårt att få till någonting som är snyggt. Så jag försöker liksom bara fylla i, försöker måla en form som ser något som är bra ut. Men jag är inte nöjd med mina ögonbryn. Jag är verkligen inte det. När jag har ekonomi till det så kommer jag göra laser för att ta bort tatueringen. För att jag är inte nöjd. Så just nu till mina ögonbryn så använder jag Linda Hallbergs Infinity palett. Fin den är, eller hur? Och så använder jag färgen här. Och den här är faktiskt en pensel från Brushworks. Double-ended brow brush. Så den har en sån här man kan måla med. Och en liten sån här kam. Ja, alltså jag känner ju inte att jag så här kan ge några jättebra ögonbrynstips. Eftersom jag hatar mina ögonbryn. Men jag försöker fylla i lite som så som de är, alltså formen som redan är där. Men lägga till lite så här små bitar där jag tycker att det ser lite konstigt ut. Ett litet knep nu för att få ögonbrynen att se lite mer naturliga ut. Det är den här produkten från MAC. Och fel sida. Aj, så jävla så öppna. Och alltid öppna den med munnen. Den är som en liten tuffpenna typ. Så här framme ritar jag dit hår. Så bara liksom några få streck. Så ser det lite mer naturligt ut. Nu ska ni få ett litet knep hur jag tar bort mascarafläckarna. Jag använder faktiskt en sån här liten fransborste. Och så går jag över fläckarna bara. Så försvinner de. Det funkar faktiskt skitbra. Och man tar heller inte bort så mycket av ögonskuggan. En final touch på ögonen. Det är en sån här liquid eyeliner. Den här kommer från Aiko. Också asvår att öppna. Eller så är det jag som har svettiga händer. Och så lägger jag bara ett streck på lösögonfransen. Så att den mer ska smälta in. Nu är vi nästan klara. Nu är det bara läpparna kvar. Mitt absoluta tips när det kommer till läppar. Om ni är som jag. Jag tycker inte om att ha läppprodukter på läpparna. För att jag tycker inte om när det typ finns en risk att det kan åka utanför. Eller att det försvinner under dagen. Och jag behöver ha med mig någon läppprodukt. Så jag måste återapplicera. Jag hatar det. Jag återapplicerar aldrig mitt smink. Alltså ingenting på det här ansiktet återappliceras under dagen. Så därför älskar jag ett lipstain. Det här kommer från Clarins Water Lipstain. Jag har den i färgen Red Water. Den finns i fler nyanser. Jag önskar att jag hade köpt en rosa istället. Ser lite ut som ett nagellack. Jag målar på lite på läpparna. Typ så här. Blandar ut det. Sen brukar jag lägga lite till typ. Där det ser lite snålt ut. Använder mitt finger. Blandar ut det. Så här brukar jag göra. Man kan ju lägga på tjockare lager och fler lager för att bygga upp liksom en helt röd läpp. Om det är det man vill ha. Men jag vill bara få lite liv till mina läppar så att de inte ser så bleka ut. Bara få lite färg. Jag tycker det gör ganska mycket till ansiktet. Och det som är det bästa nu när jag har lagt på det här och det här har torkat ner. Det försvinner liksom inte. Det kommer sitta här hela dagen. Och jag behöver inte bry mig någonting om mina läppar. Det enda jag gör ibland är att jag lägger på lite mer läppbalsam. Om jag känner att läpparna blir torra. Idag så kommer jag lägga på ett litet läppglans. Det här är ett från Essence. Jättebilligt. Jättebra. Bara ett helt genomskinligt läppglans. Jag älskar ju
glansiga läppar. Jag tycker det är så snyggt. Och det här skulle man vilja äta. Så, det var hela min sminkrutin. Och det är så här jag gör. Och jag trivs jättebra i det här sminket. Jag tycker det passar mitt ansikte. Och det är så här jag känner mig bekväm. Jag hoppas att den här videon har hjälpt er på något sätt. Att ni kanske har fått några små tips. Det här är alla tipsen som jag har och som jag har lärt mig genom åren. Men ni får ha det så jättebra, så ses vi imorgon. Hej då!